att jag fick en ny kompis och att jag vågar prata med mina föräldrar och säga vad jag tycker och tänker. Mm. Till exempel hur man har det hemma, så kan man berätta det för andra som har det som en själv. Och så kan man prata om hur man kan få det bättre.